Demensvård Viktiga ord Demensvård är en viktig och specialiserad form av vård som syftar till att ge stöd och omsorg till personer som lider av demens. Demens är en progressiv neurologisk sjukdom som påverkar minnet, kognitionen och beteendet hos en individ. Det är ett komplext tillstånd som kräver en helhetsinriktad och personcentrerad vård och det finns många ord som kan användas för att beskriva olika aspekter av demensvård. Här är tio ord och deras betydelser som är relevanta för ämnet. Diagnostisering Processen att fastställa en demensdiagnos genom att utvärdera symptom, kognitiva tester och medicinska undersökningar. Det är viktigt att få en korrekt diagnos för att kunna planera och ge lämplig vård. Kommunikation att kunna kommunicera effektivt med personer som har demens är avgörande. Det kan innebära att använda enkla ord, icke-verbal kommunikation och att vara tålmodig och förstående. Aktiviteter, att erbjuda meningsfulla och anpassade aktiviteter för personer med demens kan bidra till deras välbefinnande och hjälpa till att behålla deras funktioner längre. Det kan vara allt från musikterapi till trädgårdsarbete. Miljöanpassning, att skapa en säker och stödjande miljö är avgörande för demensvård. Det kan innebära att ta bort hinder, använda tydliga skyltar och anpassa bostadsutrymmen för att minimera förvirring och främja självständighet. Personcentrerad vård, att fokusera på individens behov, önskemål och preferenser är en viktig princip inom demensvård. Det innebär att se personen bakom sjukdomen och anpassa vården efter deras unika behov. Beteendehantering Demens kan påverka beteendet hos en individ, inklusive aggression, agitation och förvirring. Beteendehantering involverar att förstå och hantera dessa beteenden genom att använda icke-farmakologiska strategier och anpassningar. Anhörigstöd, att stödja anhöriga och vårdgivare till personer med demens är avgörande. Det kan inkludera utbildning, emotionellt stöd och avlastning för att hjälpa dem att klara av de utmaningar som demenssjukdomen kan medföra. Medicinering, vissa läkemedel kan användas för att lindra symptom och sakta ner sjukdomsförloppet vid vissa former av demens. Medicinering bör användas med försiktighet och under övervakning av vårdpersonal. Palliativ vård Palliativ vård fokuserar på att lindra symptom och förbättra livskvaliteten för personer med demens i slutskedet av sjukdomen. Den inriktar sig på att ge komfort och stöd både för patienten och deras familj. Utbildning och forskning Utbildning och forskning är avgörande för att förbättra demensvården. Genom att öka medvetenheten, förståelsen och tillämpningen av evidensbaserade metoder kan vi fortsätta att förbättra vård och stöd för personer med demens. Demensvård är en komplex och viktig del av hälso och sjukvården. Genom att använda dessa ord och förstå deras betydelser kan vi främja en bättre förståelse, och tillämpning av demensvårdens principer och metoder.